detectives on deck.
Södertälje. Södertälje nästa. Det är tåg slutstation. Avstängning på samtliga. Ingen påstigning. Södertälje, det är tåget slutstation. Resande mot Södertälje centrum och Södertälje hamn. Hänvisas till ordinarie busstrafik som går från här i Östertälje. Detta tåget tas upp trafik. Avstängning för samlingar. Ingen påstigning. Avstängning för samtliga, ingen påstigning, tåget går upp temporary platforms. I must spend here a very long time now. That's it.